Limpt Sports Hockey Special presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Byggakustik, Jetpack och Tingvalla Trafikskola. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport igen och våran sammanfattning av SHL från jul och till ny nu. Och vi sitter på MTI i loungen där, sätter i vägen Karlstad och som vanligt har jag två experter med. Thomas Fröberg, välkommen. Tackar. Roger Ragge Johansson, välkommen. Tackar. Grabbar, det är ju in i februari här, det var mycket hockey för er nu. Det är ännu mer än vad det brukar, eller? Ja, jag är ju hockeynörd. Kollar mycket hockey på tvn och kollar mycket hockey runt i Värmland på lite division 2 och division 1. Så det, nej, det är kul. Ragge? Ja, det är enda som existerar just nu den här tiden på året när det börjar bli som roligast. Man pratar om tråkiga SHL. Det är inte tråkigt, det händer någonting varje dag. Det är avstängningar och folk flyttar och folk får sparken, så att det är bara godis. Det är huvudrätterna kvar nu. Precis. Ja, det är. Ja, vi kliver direkt in på SHL här och hur det ser ut i tabellen, och jag börjar med etta i ligan för tillfället av Växjö. Jag tippar dem själv trea där. Växjö har börjat kanske lite trögt men kommer mer och mer hela tiden, fyller på med bra spelare. Emil Pettersson som man får ifrån Skellefteå, ung i rätt ålder, kanonvärvning. Nick Bailen, back. De ser riktigt bra ut nu, Växjö. Du har ju lite mer koll på Växjö, Thomas. Ja, de hade väldiga problem tycker jag på målvaktssidan i starten, så det är nog det som påverkar i början. Och sen helt plötsligt så tycker jag väl att jag visste att laget var bra, det visste jag, men nu tycker jag att det tuffar på verkligen bra, och målvaktssidan ser ju grymt bra ut. Vad säger du, Ragge? Imponerande liksom. Man gör så med den som låg etta i poängligan, Jeff Blatt heter han, va? Jag tror ingen lag skulle våga göra det. Efter det har de bara rest Växjö, va? Och det är ett tufft beslut att ta som sportchef, men ack så viktigt för laget, och nu ligger de ju topp. Plockar in Emil Pettersson också på det. Ja, just känslan att hitta rätt, va? Och rätt ålder och allting ju. Ja, under utveckling. Ja, men han kommer ju bara bli bättre och bättre, den här killen, va? Och ja, i vissa klubbar så funkar det helt enkelt. Då gjorde det inte för han uppe i Skellefteå, och nu så funkar, va? Och nej, det gäller att hitta de guldkornen som finns där ute. Vad är det som gör till klubb att Växjö är en utmanare om guldet? Nej, men kompletta. De har en stark backuppsättning. Jobbar oerhört hårt. Jag tror Sam han och den trojkan, tränare, är ganska trygga. Och man har jobbat målmedvetet under hela säsongen och börjat pika nu på slutet och gör det fantastiskt bra. Och i torsdag så såg jag årets bästa match när Växjö mötte Frölunda hemma. Där liksom det var ett uppväckning inför det som komma skall. Och därför ligger de också ett av två. Vad säger du där då? Var de mycket rätt? Ja, det han säger är rätt. Jag tycker att tränarsidan där är riktigt stark. Jag hör mycket från min egen, men jag bäst är duktig tränare där. Och sett utåt sett så är de lugn. Brusar inte upp någon gång i stort sett. Så är det. Kanske sitter kvar med möjligheter att fylla på med något ytterligare också. Ja, det vet jag ju att det kommer att komma in. Det säger de. Om det är nere att en forward kommer att komma in. Och de är ju, de så är det kort. Blir en för första eller andra linan där? Ja, eller troligtvis tredje. Kan jag tänka mig till och med om det skulle vara så. De behöver bredda upp ett lite grann. För de är bara 12 forwards. Nu gjorde väl Karnbäck 2 mål sist. Men, så det är ju starkt. Men de behöver in en forward. För de är bara 12 forwards i uppställningen från början. Det känns som ett topplag i alla fall. De är ett topplag. Tvåa då, tippar jag tvåa. Frölunda. Bra säsong. Bra och brett lag. Får in spelare som Grundström till exempel. Och yngre killar som tillsammans med de äldre. Och nu börjar det ju lösna lite grann för det här Wellmannen här som kanske har varit lite tufft med den hårda träningen som är i Frölunda. Det är ju mycket snack om den här träningen, men lite grann på väg ner här, och Växjö har gått förbi dem då, men ser bra ut på pappret laget, och nu spelar de ju en Champions League-final, Champions Hockey League-finaler också, så att tränar mycket och allting, men allting är ju
det är ju mot slutspelet som det satsas nu. Ja, den är, Frölunda är en stark lag på pappret där, men jag tycker de har haft lite svårt med målskyttet tycker jag, och det kanske kommer in till och med en forward för att sätta med puckar. Det kanske inte finns en uppskjut av de spelarna, men tränar mycket. Jag tycker nästan har blivit att det börjar bli jobbigt att lyssna på det här snacket hela tiden att de tränar så otroligt mycket. Jag tycker de flesta lagarna tror att tränar mycket, men Frölunda har lyckats få komma dit där de bara säger att de tränar hårt. Lite grann börjar tröttna på det här talet. Frölunda för dig då, Ragge? Ja, men jag tror att, som Thomas säger, att de pratar om det här, att de tränar hit och dit och bla bla bla. Det gör att de andra lagen, de vill ju inget annat än att slå Frölunda. Jag menar, de här killarna och de andra lagen tränar ju också. Sen kanske de tränar mest, va? Men det handlar om att vinna hockeymatcher och se hur mycket du tränar inte. Det får vi se. Nu har det varit, förra året så var de otroligt starka på slutet Frölunda i och med att de hade tränat och spelat Champions Hockey League. Och det är samma i år. Får vi se om de är lika bra när det ska avgöras i år. Men i förra året så kom de verkligen rätt på det. Vad känner du dagsläget då? Ja, men de matcherna jag sett så är de är ju bra i matcherna. Det är ingen snack om saken. Men jag tycker de är lite svaga i egen zon. Absolut. Det tror jag motståndarna kommer utnyttja ju längre säsongen går. Jag tycker de är lite väl överkonstruktiva. Att det alltid ska spelas sig ut ur varje situation. Och sen som Thomas säger att som matchen igår, man har så mycket heta målchanser utan att trycka dit dem. Vad är det som gör att man inte gör målen? Jag vet inte, men hur som haver, det är också ett topplag och de kommer vara med när det ska avgöras. Frölunda Växjö, det känner vi att de kommer vara med kanske ända till slutet. Och, trea i tabellen, jag tippar om nia, det kanske årets sensation i SHL så här långt om vi räknar bort Karlskrona och starta, men HV71 pratar vi om då, fått hem spelare med anknytning till Jönköping. Jag tänker till exempel på Martin Törnberg som har börjat gjort mål igen då, efter skada. Och det känns som ångorna efter det när Andreas Johansson var där nere och det hände mycket. Det har lugnat sig nu med Johan, Davidsson och Hult som sportchefer och Ekelund med i ledningen. Och det känns lugnt och bekvämt där Lillis Lund din. De kanske inte räcker till vinst, men de kommer vara med ett bra tag, känns det som. Ja, jag har ju sett i HV-matcher, jag sa i början där, att de flyger fram i början där. Och jag tycker fortfarande att de utvecklas mer och mer. Tränarsidan är också väldigt lugn, stabil. Ingen som brusar upp någonting. Så jag tycker HV ser riktigt, riktigt farliga ut faktiskt. Mycket svenska spelar klart. Erik Christensen där då, och Marlon Back också som är bra. Men så är det de här lite hemvävda killarna som har kommit tillbaka tycker jag. Vad säger du? Ja, de har många unga killar som kanske inte har några större namn. Det är Törngren och Bengtsson och Stenlund och allt vad de heter. Borggren och Bränström också. Elias Andersson och du vet, du har Lawrence Pilot och du har Niklas Hansson. Du har en uppsjö. Plus att de har alltid skador och sjukdomar på något vis, va? Men gör det jäkligt bra. Va? Och jag tror en sån som Lillis Lund har betytt oerhört mycket för HV71. En erfaren tränare som är ganska kolugn. Och de har haft ett tålamod i föreningen som kanske inte många hade trott att de skulle våga ha som en storklubb. Men de har på något sätt varit nere och vänt och är på väg tillbaka. Och jag tror ju framförallt att de kommer plocka in och spela. Jag vet att han David Ullström som har varit i Ryssland, fick väl lite skador, är på väg på rehab. Han tränar med lagen nu, va? Och jag tycker målvaktssidan har varit stabil med Wenzel som nummer ett. Så att de är en liten utmanare, men fortfarande en liten bit kvar till Växjö och Frölunda tycker jag. Men det känns som att de kommer rätt på det när alla de här unga killarna, jag tänker på bara Gren Bränström och de killarna, unga Elias Andersson, att de tar steg, de yngre, och trycker på de äldre då. Bränström hade väl mest istid tror jag i senaste matchen, till och med på backsidan, så det är ju klart att det är ju stort och starkt att få fram juniorer som lyckas så som de gör i vissa föreningar. Sen ska vi också säga att de tog också ett tufft beslut, de satt ju Per Ahlbrandt då som skulle vara en av de hetaste spelarna i SHL. Han har suttit på bänken på slutet för att de andra killarna har varit lite bättre. Och det är också en styrka. Och sen var han tillbaka, Ahlbrandt, efter några matcher på sidan och levererade direkt. Va? Så då har man ju börjat hitta rätt att oavsett vad du heter så måste du leverera. Och det har de gjort på ett bra sätt.
fyra i ligan. Jag tippar de fyra. Linköping hade också trögt att komma igång. Vi pratade ju om att laget var framtungt kanske, men in med Salmela, Näckevi och bättre Eddie Larsson om vi tittar på backsidan. Och sen så framåt bland forward så är det ju Rowe, Gordon och framförallt Brook Little då, som driver det här. De är med där uppe nu. Ja, nej då, men jag var lite skeptisk på målvaktssidan. Nu såg jag matchen mot HV sist och tyckte han var fantastiskt bra i Högberg i mål där. Så det, men jag, på något vis så tror jag inte att de räcker hela vägen fram. Det tror jag inte. Men en kvartsfinal, det tror jag att de kan överleva. Ja, också svårt. Jag tippar de etta, ja. Men på något sätt så tittar man och man läser och man ser på matcher. Det glödde ändå inte riktigt fullt ut. Bröderna Ollin bara de inte fått med riktigt på tåget. Nej, och det var ju ett tag här. De gjorde väldigt lite mål några omgångar sen. Och de tog inga poäng. Va? Men på något sätt, de hakar sig fast ändå och tar sina poäng här och där utan några större sviter. Men de är väldigt bra. Det ser man vad viktigt det är med en sån som Brook Little som gör mycket mål, mycket poäng. När inte han gör någon mål och poäng, då vinner de inte heller. Va? Så att det kan bli väldigt tufft i ett slutspel, för där kommer de få en annan... de kommer hålla öga på dem mycket mer motståndarna. Va? Och plockar du bort den linan så har du alla chanser att sluta Linköping. Du tror de kan överleva en kvartsfinalserie som Thomas ungefär, eller? Någonstans där ligger de. Jag är inte lika övertygad. Femma i ligan, tippar de etta från början och haft ett jättetufft här under året, Skellefteå, men när de väl har rullat igång så har de rullat igång nu, och Ljuset till exempel som tagit jättekliv med flera, Lindholm i första linan, Möller borta, men på något vis så gnatar de till sig poängerna. Det var ju en ovan situation för dem att ligga på den placeringen då. Det har inte varit många år sedan man har varit så långt ner då, men de har vänt bort lite grann även om de inte ser riktigt hundra ut än då. Nej, men vi förväntar ju så att Skellefteå ska vara där uppe. Nu tycker jag de har tagit tag i det, och Ljuset är lite kul, tycker jag, att han har gått framåt så. Den hade vi till och med i pipen i Färjestad då när vi hade J20, det är en liten tryout där, och då kom han inte med i Färjestad, men han har tagit en lite längre väg, så det är en imponerande väg då givetvis. Bastian Aho, ung kille som har tagit tid, men nu har han fått sin utveckling. Ja, jag tror att de ligger ju där uppe och nosar igen, det gör de. Jag tror inte att de kommer att stå i en final, det tror jag inte. Sen beror det på vilka lag som möts lite grann och vad de har för hur de har mött under serien och vad de tycker om att möta varann och så där lite grann. Så det visst påverkar, men jag tror att Skellefteå går till semifinal, det gör de. Rage? Jag är inte lika säker. Visst, de har vänt och gjort det bra, va? Men det är ändå någonting som saknas. Jag tycker inte de ser lika skridskostarka ut som vi har sett dem tidigare. Är de kanske inte lika bra tränare? För de har man ju också hört har tränat otroligt hårt. Men vissa matcher så tycker jag inte de har det där trycket i grejerna. Och man orkar inte sätta press på motståndarna som man är vana vid att se Skellefteå. Så att, jag vet inte. Jag fortfarande har de en bit kvar till de två bästa lagen. Fredrik Öberg kom in här och det glödde ju under fötterna på honom ett tag i början, men det har ju lugnat sig lite grann, och mycket av med hjälp av Jocke Lindström som driver det offensiven för dem, och en sån spelare är ju guld för vilket lag som helst då. Ja, men så är det ju. Jag menar, nu har han verkligen varit bra och tagit tag i saken, va? Så att nu var det olyckligtvis att Möller försvann ett tag när han var riktigt på gång, va? Nu gäller det att få igång lite fler spelare som är på hög nivå, och Holloway kommer bli bättre. Sen har de nog också varit lite sjukdomar och skador som alla andra lag, va? Men de kan också tänka mig att de kommer nog fylla på här på slutet, det tror jag. De har ju inte samma powerplay-backar som de har haft genom åren. De har haft längst bak där med riktigt bra spjutspetsar på. Det är klart att det påverkar på. Ja, det tror jag. Och sen har ju Kamensky varit skadad under en längre period. Så. Vad tänker du? Semifinallag eller? Ja, jag tror att Skellefteå är i semifinal, det tror jag. Det tror jag. Vi får väl hoppas att det blir Frölunda och Skellefteå i den här semifinalen, för då blir det bra presskonferenser. Mm, ja, underbart. Det är kul. Ja, men det är roligt. Jag tippar de sexa. De är sexa. Vi pratar om Brynäs här då, och gått jättebra under hösten och var uppe på tredje plats ett tag, men
Sen vet man ju inte, det har varit lite snack om att Bulan är klar för Luleå, om det har blivit lite energiläckage där, vilket jag inte tror, för jag tror Bulan går ända in i kaklet när han gör den här uppgiften. Men de fick ju sin formsvacka, det får ju alla lag då, och då kom den i samband med det här lite grann. Men vinner matcher ändå, slog Frölunda borta för någon vecka sedan här. Det var ju en oerhört viktig seger då när man var på deken lite grann, men lite svårbedömt tycker jag. Jag tror att Bulan har redan talat om ganska tidigt skede för Bengt Sen där att jag kommer inte vara kvar i Brynäs. Det tror jag det har gjort upp ganska tidigt, tror jag. Så det är mest media som sprider ut det där. Sen är det ju skador och sjukdomar givetvis, samma som har varit för Färjestad, som styr resultatet, att det går knackigt. Men det var ju i samma veva det kom ut där som det började vara lite knackigt. Hur tänker man i gruppen då? Ja, det, så kan det ju vara att gruppen har märkt av det lite grann. Men det är ju alltid en ursäkt, tycker jag. Så fort du börjar förlora någonting så ska du hitta ursäkter. Mm. Och då letar du överallt, och då är det klart att det är lättast att säga att Bulan inte skriver på ett nytt kontrakt. Så är det ju. Kul med en sån som Oskar Lindblom då, svensk kille, ung kille. De har ju tagit fram Silverberg och Järnkrok och allihopa. Nu kommer det en ny kille här, Oskar Lindblom. Duktiga jävlar. Ja, och han hade väl en lite sämre säsong i fjol tycker jag. Han var lite för dålig på skridskorna. Han har tagit ett litet kliv och gjort det fantastiskt bra. Tyvärr då fick han tacka nej på grund av sjukdom till landslaget nu till Sweden Hockey Game som kommer. Men det är klart att det har varit turbulens i Brynäs, att killarna funderar och alla funderar. Det är väl först nu när det blev klart att han inte, Bulan, blev kvar som man har vänt tillbaka igen, och man vinner borta mot Luleå. Man slår Luleå hemma ordentligt, va? Med många spelare borta. Pejl åkt hem. Pappa hans är jättesjuk. Lite skador. Någon avstängning. Och haft en fjärde femma med unga pojkar som är J20-killar som ligger på 10-11 minuter med Bokvist i spetsen och har gjort det skitbra. Så att, de är lite luriga. Lite luriga. Men väldigt välbyggt lag tycker jag. Och Bengt Sen är ju... Ja, han har något speciellt. Det var han ju när han var i Bofors. Han var ju nere i Karlskrona en sväng. Men nu har han fått ta över lite grann. Han kom ju in i Brynäs, så det var... Ja, han fick väl ta över en väldigt massa kontrakt. Men det ser bra ut där nu. Ja, Bengt Sen tror jag är en riktigt bra sportchef. Men han har lyckats med... små medel i Karlskoga och fortsatt ner i Karlskrona sen, och nu är han i Gävle, så jag tycker att han har gjort ett grymt bra jobb. Ja, jättebra. Jag är väldigt imponerad. Och hans namn figurerar ju där ute nu i många olika sammanhang. Ett jobb här som kommer vara ledigt då som sportchef. Och sen har du det här med tränarna. Bengt Sen, ja, kommer han försöka få Sam som han då tog till BIK, kommer han försöka få Sam till Brynäs. Kommer in på det där senare här. Du har AIK då som... Så att, nej, det är roligt att spekulera. Men det är någonstans kvart i alla fall. Kvart eller vad tror du vart med dagens form? Ja, jag tror nog att det är ett race in i det sista där för att hamna på sjätte plats givetvis. Kvartsfinal tror jag Brynäs är i, det tror jag. Ja, det tror jag. Sjunde plats tippar jag som sjua, Färjestad BK, i spar vi lite grann och går in på dem som är åtta i ligan då. Jag tippar dem tia. Malmö Redhawks börjar fantastiskt bra, men kanske hackar lite grann. Filppola som var den stora dirigenten för början, han vill inte hitta rätt, men man har ju Oskar Alsenfelt där bak, bästa målvakten i ligan, och jag vet inte, man har 7-8 nollorna och sånt där. Han har varit jätteviktig då. De är med fortfarande i racet om den här sjätte platsen. Vad säger du, Ragge? Gör det jättebra. Men det är samma där. De är lite för ojämna. Man vinner 4-0 borta mot Skellefteå. Sen förlorar man dagen efter hemma. Så att det där riktiga hotet är de inte riktigt. Men de gör det bra. Skulle också kunna tänka mig att de fyller på lite. Kan vara lite tunna framåt. Filppola som du nämnde... har väl inte haft samma höga nivå, men han har också bestämt sig ganska tidigt att han ska flytta hem till Finland. Sådana saker spelar och också in. Faktiskt procent kanske där. Någon procent här och där, och över en match så kan det bli ganska mycket. Vad säger du om alla? Ja, lagen har 6-7-8. Jag tycker att de lever ju mycket, mycket på 1-5. Plus att Målis då ska vara riktigt, riktigt bra. Och de matcherna har de vunnit när den femman, första femman har fungerat tycker jag, och Målis samtidigt. Och det lider de av de här lagarna, därför blir de väldigt ojämna tycker jag. Fungerar inte den femman igen i matchen, då är det nästan torsk.
Och det tycker jag både lag 6, 7, 8 lider utav. Och Malmö har också en riktigt bra förstefemma där. Mm, de kommer landa någonstans där de ligger. Ja, eller? Det tror jag. Håller med. Mm. Går vi vidare på laget som ligger nia i ligan. Jag tippar dem som femma. En av årets absoluta besvikelser. Då. Minecraft-pengar säger man in till Luleå. Hade bra spelare tycker jag inne i truppen förra, men de var heta i år. Jag vet inte hur man har scoutat riktigt och jätteproblem. Och nu pratar man om att man är, alla har ström i klubborna. Det är jättenegativt. Vad säger du där, Thomas? Nej, jag tycker inte att... Det är svårt att ta på vad dåligt det är. Ja, det är det. Men jag tror fortfarande, om, när det blir play-in för dem som det kommer att bli, så blir en hemsk motståndare att möta i ett play-in. Så det är bara att hoppas att Färjestad kliver upp på en sjätteplats, tycker jag. För jag tror att det är laget i har sån kraft och sån tyngd i, så de kan bli brutala att möta i en play-in. Inga spelare som kan, ja, Bill Sweat kan väl säga en toppspelare, men det är ju varannan dag lite grann. Ja, det är varannan dag, och det är ju det som kan, jag tror kan bli hemskt. Alla räknar ut dem i ett play-in, och jag tror att får det riktigt medgång i en play-in där med den hockeyn de spelar där, så då kan de gå vidare från ett play-in. Tar de sig till play-in, Ragge? Jag är inte säker på det alltså. Nu vet vi att de satt igår hela den sportsliga organisationen, så att vad som kommer ut därifrån blir lite intressant, va? För någonting måste de göra. De vinner inga matcher, dåligt med publik, så mycket negativt, va? Och så här långt in på säsongen så måste man nog försöka vända det. Och det blir väldigt kostsamt också för lagen om de inte går till play-in eller ett slutspel. Tog hem Harjo förra året som skulle vara lagkapten och var killen som frontar det här, och min erfarenhet är att när man tar in en kille som ska fronta, då måste han också leverera det på planen, annars så blir det blir jobbigt för alla. Ja, han har inte lyckats snå upp det där. Han var väl ändå hygglig förra året tycker jag, men i år har han inte alls kommit upp i den nivån en Johan Harjo som han är som bäst. Det står ju inget positivt. Du kan ju inte se någon hockeymatch i någon dagstidning som skriver att Luleå var fantastiskt bra. Det har vi ju inte sett någon gång i år. Så det är nog ganska tufft där uppe, det tror jag. Det gungar lite. Det måste gunga mycket, tror jag. Ja, det är riktigt bris. Klarar de play-in? Ja, det tror jag att de gör i slutändan, det tror jag. Vi ska komma ihåg att Djurgården och Örebro, det börjar brännas nu. Även om Karlskrona ramlar ur de 10, så kan ju fortfarande Djurgården och Örebro med lite bättre form gå förbi. Ja, ingenting är omöjligt. Men det är det som är så roligt, att vi sitter här nu och det är bara öppning överallt. Mm. 10:e laget i ligan nu då. Jag tippar dem som 13:e. Karlskrona. Kanonstart på säsongen och plocka, men efterhand här så krämen försvunner lite grann ur laget, och målakterna blir ju ihåliga till slut efter att fått stått i sådana puckregn som de har fått gjort. Och nu är det senast här att Per Hånberg här får gå då, bara för man ska väcka dem en gång till här då och få till. För de vet ju att det är 10 matcher kvar. De kan klara den play-in i bästa fall, och höra att de är skyldiga lite pengar till spelare och pensioner. Och, det känns som att det har gått lite för fort för dem, Ragge. Ja, det är ju liksom där man är nu, va, så är det ju, det är inte det här strulet du vill ha, att ha 11 raka, tränarna har fått gå, du är skyldig spelarna massa pengar, och de har ju verkligen behov av att hamna i ett play-in och få några hemmamatcher och kunna betala tillbaka pengarna och lite till positiva vindar. Ja, precis. 10 raka förluster. Ja. Sen om det är att sparka huvudtränaren och låta assisterande ta över, jag vet inte om det är rätta vägen, men ja, Micke Sundlöf har väl förtroende för sin gamla lagkompis då, Ove Molin, sen deras tid i Brynäs. Men vi får se. De har ett tufft läge, absolut. Thomas Karlskrona? Ja, jag har väl väntat på att det skulle gå sämre givetvis hela säsongen, men just att du förlorar 11 på raken, det är otroligt tufft. Och sen stod det väl lite grann att han var på gång och har gjort sitt i Karlskrona efter den här säsongen. Jag köper inte att han får gå överhuvudtaget. Ja, den innersta tanken är ju att det kan vara lite kniv i ryggen där för att få komma upp på själv i karriären.
Jag tycker inte att den gör på det sättet att den tar bort huvudtränaren efter. De ligger fortfarande på en play-in-plats. Så det var inte det wake-up-callet tror jag som laget behöver direkt. Nej, men Holmberg har alltid ändå stått stark här även när han har gått emot, tycker jag. Ja, det har han gjort och varit riktigt, riktigt bra. Vet jag, som spelare själva har ju varit nöjd med honom. Så det, jag köper inte riktigt att han får gå. Det är andra starka krafter bakom det, tror jag. Vart hamnar de? Hamnar de i play-in, tror du? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Okej, ni följer väl Glimt på sociala medier, Instagram, Facebook. Gilla oss på Facebook, det finns mycket bra där. Vi kommer snart tillbaka. Glimt Sports Hockeyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Byggakustik, Jetpack och Tingvalla Trafikskola. Ja, tillbaka här till loungen på KMTI och våran hockeygenomgång med mina gäster här, Roger Johansson och Thomas Fröberg. Vi går vidare på lag nummer 11 som jag tippar som 8, och det är ju Djurgården som hade en helt otroligt dålig inledning här och lämnade handikapp till resten av lagarna som ligger en bit upp då. Men fick igång detta rull på spelet och fick hem Linus Höllström. Fick hem Högström också ifrån Ryssland, två backar som har varit riktigt, riktigt bra. Men det rullar ända fram tills kanske, det kan vara den matchen när man mötte Färjestad här och fick stryk hemma. För sen så kom det slag i slag här. Missade en 6-poängsmatch mot Örebro. Efter det har de inte hittat tillbaka riktigt. Vad säger du, Thomas? De har ingen spets i sitt lag. Utan jag tycker det är en grå massa som jobbar stenhårt. Men det, i dagens hockey så klarar de inte på det, utan vi behöver i alla fall ha en femma för att komma uppåt lite grann som producerar. Och jag tycker inte Djurgården har det. Får jobba för hårt för varje mål. Ja, Peppe Lund är ju är deras klart bästa spelare, och i andra klubbar där så har han ju inte tillhört riktigt den toppen, utan han har varit en jobbig jävel. Första säsongen i Färjestad så skapar rugget med chansen, men han gjorde inte mål, va? Så att han är lite... Så de skulle behöva in lite spets, riktig spets som kan avgöra hockeymatcher. Säger Ragge på Djurgården? Nej, en besvikelse faktiskt. Jag tror de skulle kunna leverera bättre i och med att de vände den dåliga inledningen de hade. Men nu är de ju tillbaka ordentligt i skiten, va? Och det var länge sedan de hade en trepoängare. Jag tror att det är lite turbulent i gruppen. Jag menar, sist så spelade inte Linus Hultström. Nej. Som är en fantastiskt bra back på den här nivån. Va? Och, vad är det som gör att han plötsligt har blivit så dålig så att inte han platsar i Djurgården? Har du någon gissning? Nej, jag har ingen gissning. Jag tycker det bara är lite märkligt. Va? Och, en sån kille, det är ju han som ska kliva fram nu och leda den laget. Den typen av spelare finns ju inte så gott om heller. Nej, men då sätter man han på sidan istället. Då är det väl kanske någonting man har missat i jobbet på vägen. Att behöva sätta han på sidan istället för att han ska leda gruppen. Så att, ja, undrar vad som händer där. Jagar play-in-plats här. Vart tar det vägen med dem, Thomas? Det skulle ju vara kul om de går till play-in. För det är ju ändå... Behöver det Stockholm? Ja, behöver Stockholm, och det blir bra i media. Och publiken, det är ju en grym atmosfär att komma in i både Globen och Hovet när det är fullt. Så är det ju, och jag tycker de behövs. Men gör de det då? Nej, det är frågan. Jag tror Karlskrona kommer åka ner, det tror jag. Och sen om det blir Djurgården eller Örebro, men jag hoppas ju på Djurgården. Ragge? Nej, jag tror Djurgården ändå. På 12:e plats, jag tippar om 11, och det är ju den klubben som det har stormat mest i under året här. Och det är ju, så har det ju sett ut sen man tog sig upp i SHL. Jag pratade med Örebro och där satt ju alla nyförvärvna på läktaren förra året i Mallanåt, och nu har det varit tränare åt höger och vänster hela tiden. Är det också någonting man kan jämföra med de mindre klubbarna som kanske inte har växt in i det här riktigt när det ser ut som det gör? Det blir ju snabba beslut, så blir det ett snabbt beslut igen. Vad säger du om Örebro? Du kan ju jämföra. Växjö har inte varit lång tid där uppe, och då kan man inte säga att det är en klubb som är
ganska ny, ska ju också kunna etablera sig som Växjö har gjort. Givetvis är det pengar bakom, men det handlar ju om folket som jobbar hit, måste det vara. Du kan inte sparka en tränare efter fyra omgångar. Den nya tränaren får fyra omgångar och så kommer det in en ny. Tar in en Almtuna, får sparken i Almtuna och plockar in en, får sparken i Allsvenskan och går ett steg uppåt i din karriär dagar efter upp till SHL. Jag förstår ingenting med Örebro, ärligt talat. Vad säger du, Ragge? Det blir för turbulent och jag tror till slut killarna har inte en aning vad det är som gäller i det de håller på med. Va? Så att, sen givetvis har de haft lite otur med så kallade nyckelspelare som har blivit skadade. Som Jocke Andersson har varit borta hela året, de hade förväntat sig mycket av honom. Man tar in Niklas Grossman som ska vara en halleluja-spelare, trodde man. Men då har man ju missat lite i scoutingen. Hur är status på honom? Så här ser SHL ut idag. Jag menar, det går fort där ute, va? Och komma till Storink när du inte har spelat på den på jättemånga år, det är inte helt enkelt. Och så börjar han gå dåligt. Tränare hit, nej, jag tror att det är oroligt som bara den. Men nu har de ändå fått lite poäng på slutet, va? Och greppat det där lilla halmstrået som har varit. Så att jag tror kanske att de kan fixa det här ändå. För att de kommer den här veckan som kommer nu då träna otroligt hårt. Det vet jag. Så att ja, räkna inte bort dem. Niklas Sundblad, han ser ju stenhård ut, Göran. Han ser ut som, jag vet, du var med i alla fall i Detroit Red Wings. Var här för några år sedan i LLA och deras vakter som var där. Det var inga vanliga. Han ser stenhård ut, men så säger han som alla andra, ja, vi måste träna hårdare. Men det här är ju jättesvårt att träna laget hårt när varje poäng står på spel. Det här borde väl ha gjorts tidigare. Han måste ha fått klartecken för att köra mycket hårdare, för han tyckte att de hängde på klubborna redan i tredje perioden mot Frölunda, och han har ju kört hårt givetvis, och då måste det ju vara så att sportchef och alltihop där måste acceptera att du får tre veckor på det, fyra veckor på det och se om det finns resultatet av det. Så han måste ha fått klartecken på att träna hårt, för hårt kör han. Det är jag övertygad om, och det kommer, tror jag, ge resultat i slutändan. Men det kanske inte räcker till play-in, men de klarar ju av alltihop som är med säsongen, om jag säger. Ostrategisk tillsättning utav jobb. Flyger in den här. Han börjar med ett back-to-back mot Frölunda då, som leder ligan. Det är också lite tufft. Ja, men jag tror han lärde sig jättemycket av de två matcherna. Hur han vill att laget ska se ut. Han gav dem jättemycket cred, Frölunda, på sättet att de orkar åka skridsko hela tiden. Och medan de då hängde på grejerna. Så de har tränat hårt och jag tror att de bara kommer bli bättre. Och jag tror säkert någonstans att de kommer plocka in spelare här nu, för den här säsongen är ganska viktig för dem som förening. Vart hamnar de? De topp 10? Ja. Ja, det gör de. Går vidare här med laget som är på 13:e plats. Vi tippar dem som 14:e. Per-Erik Perra Jonsson. Vi har förresten gjort en intervju med en som kommer på Glimt här och förlorade oerhört mycket i början, och han väntar på när ska vi behöver ha lite energi i gruppen. Men han vände på ett på något sätt, men när de var riktigt nära här och ändå kanske ta tag i Örebro och förlorade den matchen, då var det som luften gick ur igen. Ja, de har fortfarande inte materialet för att kanske ligga högre upp än vad man gör. Det Perra tycker jag lyckas med, det är att vinner han en match och förlorar sex, så är det heroiskt den matchen han vinner. Så han har fått en riktigt bra tränarstatus i svensk ishockey, tycker jag. Och han är duktig. Han har lite marginaler neråt. Ja, han har verkligen marginaler neråt. Men sen visste vi att Leksand skulle ligga där de gör, så kraven har väl inte varit så höga heller givetvis. Ja, jag är ju mer besviken. Vi satt och pratade om det förra gången vi gjorde den här sändningen, att det där, få sitta med och fika med Perra, det har vi inte blivit erbjudna än. Så att, men de har haft för mycket att göra, men de är nog nöjda ändå med hur det ser ut, och de har på något sätt, de är förberedda för det som komma skall. Ser man, har de ju då också pratat om hela året att vi väntar och så plockar vi in spelare när det behövs. Och nu har man ju börjat, man plockar hem Rittola som förmodligen inte var riktigt i matchstatus och inte blivit den injektionen som man kanske förväntar sig. Får den här veckan på sig. Han får den här veckan, kommer bli jätteviktig för laget i powerplay. Och sen kanske de kan spetsa med någon till, så att vi får se dem även nästa år i SHL.
Tror du det blir rädda sig kvar via kval? Ja, det gör de. Nu, jag tror Ritola kommer bli tungan på våven till slut. Nu hade Perra en skön kommentar, tyckte jag, när jag frågade hur såg han ut Ritola efter första träningen. Och då säger Perra att jag tycker att han... Att jag var bättre än vad Ritola jag sa. Det är världsklass. Underbart, underbart. 14 plats i ligan. Jag tippar om 12. Rögle. Det är sorglig historia. Oerhört mycket skador. Avstängningar. Det känns som Eldebrink är lite trött också. Han har väl försökt det mesta. In med Patrik Ross och gamla legenden då, Roger Hansson här för att väcka det här. Men det finns inte någonstans det här. Nej, men han har haft ett grisår, säger jag, med skador, och det kommer ju inte tillbaka. Och nu pratar vi om de bästa spelarna, det är de som har varit landslags. Wennström, Selin. Ja, så de ligger ju där. Jag tycker även den sista som kom in, som också är skadad, gamle Brynäsaren där, Widing. Det är ju tre riktigt bra spelare som inte är med och kan bidra. Och det, som tränare då, så är det klart att det är tufft att få bort de här som spelar powerplay och spelar boxplay och... Nej, han har haft en riktig skitsäsong som tränare och kunde få... Och det är klart att då står han i hetluften konstant och får frågor varför det går dåligt och alltihop. Och så han har inte skylt på skador, tycker jag, så mycket heller. Så han har haft det tufft, det har han haft. Okay. Ja, om man ska tycka synd om något lag så är det faktiskt Rögle jag tycker synd. Jag håller med Thomas fullständigt där, och jag pratade med Eldebrink när de var i Karlstad senast, och han... berättade om situationen, och de jobbar hårt, alltså de vänder och vrider och försöker, och de är med i matcher, och det är väl egentligen bara den här 07 här de ledes, eller 08 var 17 det blev, men de hade Växjö hemma här förra veckan, de leder med 3-1, men på grund av alla skador och frånvaro så orkar man inte riktigt hålla. Jag måste säga, och nu vinner de sist borta mot Djurgården som är piskad att vinna. Men på något sätt, så att, nej, jag tycker de gör det bra ändå, Rögle, måste jag säga, för vissa matcher så har de ingen stark line-up alltså för att spela SHL, så att jag lider lite med dem, men de kommer nog reda ut det här. Och får ladda för att klara sig kvar. Ja, får de tillbaka, jag vet inte vad det är för skada riktigt på allihop, men kommer de tillbaka så tror jag inget lag kan ifrån allsvensk nivå kan, om Selin och Wennström är kvar och Widing kommer in hit, så tror jag inte att någon lag från allsvensk kan klara av dem. Jag tror inte det, men det har man ju trott för också, att SHL-lagen är för bra, så att det blir ju spännande, alltså så är det ju. Man längtar redan. Nu är vi framme vid klon här också, Färjestad BK här. Börjar ju hösten superbra, var med trea då efter första uppehållet. Sen kom ju, ja, det har gått emot efter det, och sen har det varit lite för mycket tvåpoängare och enpoängare, framförallt på hemmaplan. Man har inte fått till det med trepoängarna, men nu helt plötsligt så har det släppt bara, och man är med i racet igen för topp 6. Vad säger du, Thomas? Jag tycker det är som jag säger, lagarna där 6, 7, 8 lever på sin förstefamma, och när förstefamman riktigt producerar, och det har han ju gjort nu på slutet, tycker jag, och då vinner vi hockeymatcher. Målvaktssidan ser stabil ut nu på slutet, men vi skulle behöva upp kanske en line till som klarar av det. Och då tycker jag väl att nu när Rasmus har varit Färjestads bästa spelare. Och då tycker jag, nu när han försvann lite grann, då pratade vi på Lillis och Torell där, men det var faktiskt Asplund, tycker jag, som gjorde Lillis och Torell. Jag skulle väl i så fall kanske den femman upp i mycket mer speltid. Om jag ska säga att den femman ska vara med och störa och göra mer mål. Asplund spelar mycket, men Torell och Lillis spelar inte mycket på för att vara en ledande kedja för att producera. Tack. Håller med Thomas fullständigt. Nu äntligen så har man en riktig första femma igen med Ryno, Alex och Nygård som levererar i stort sett varje match. Man har en målvaktsuppsättning där bägge kan gå in och vinna matcherna. Vi kan bara titta tillbaka som senaste matchen mot Frölunda, där Stefan Sten ger laget möjlighet att ta poäng, att vinna hockeymatchen. Och så kanske det inte var under vissa perioder. Man har också lyckats vinna de här matcherna på slutet utan den bästa spelaren i Rasmus Asplund. Också en styrka att som grupp ändå reda ut den situationen och ge sig själva chansen. Så att
Sen var matchen igår otroligt viktig. För nu går du in i ett break. Alla är glada. Vi pratar sportchef, det är klubbdirektörer, det är tränare, assisterande, materialare. Du har en positiv trend när du kommer till en träningsvecka. Det är en jäkla skillnad än att du hade förlorat som de var på väg att göra igår och haft det malandes bak i nacken hela veckan. Va? Så att de är på rätt väg. Mm. Riktig första kedja som ni säger där, men andra kedjan då som vi pratar om, det är ju Joel Eriksson Ek som centrar. Han har inte riktigt kanske kommit upp i den klassen som han kan bättre än så. Milan Golars skulle varit plus 10 mål på honom och det har varit plus 15 poäng på Färjestad normalt. Och så har man Åslund där som den tredje, men det finns ju ett sparkapital där, så hade man, jag tror Rynos line kommer att funka hela vägen här, men skulle de få ihop den line, det kanske är så att ta bort Åslund och satt in Rasmus Asplund där och på något sätt, för då har den helt plötsligt lite, som jag känner, kraft framåt. Ja, det är det jag menar med att man tar Asplund. Han ligger ju kanske runt 18 minuter och spelar någonstans där. Och då när han har spelat med både Torell och Lillis, så kan jag tycka att då skulle Lillis och Torell också även haft de minuterna i så fall. Men det är ju att Asplund har varit så pass bra, givetvis. Och då skulle jag också vilja ha in en med Joel och Gulas för att se någonting. För Asplund har varit så bra, tycker jag. Så då tror jag att ja, om flytt ut Joel hade ut på en kant, så kanske du hade fått en riktigt bra tryck i en line till, för Gulas fungerar inte. Jag såg den inte igår överhuvudtaget emot Frölunda. Vi tittar ibland med något powerplay, han står på sidan, men jag ser den inte. Nej, och jag är också, när det gäller Joel Eriksson Ek här, han är ju bra, men han kan ju mer. Och klart han har varit ute och rest och allting. Jag frågar Grönborg, kommer på Glimt, om han har haft en dialog med Färjestad, för vi vill ju att han ska spela årets och kanske karriärens bästa hockey för Färjestad den här stunden som är kvar där. Och det gäller Asplund också. Ja, men vi måste komma ihåg att så mycket som Joel har varit med om, det är omänskligt, va? Ja. Och ändå göra det så pass bra varje kväll, det är otroligt starkt. Ja, det är det. Jag kan säga att han tränar också lite mer extra vissa kvällar när det är ledigt, va? Så att jag tycker att han gör otroligt bra, och förhoppningsvis så kommer han kanske lyfta nu med landslaget här, få upp ytterligare ett snäpp i tempot. Det som kan vara negativt, som vi säger så, för klubben, att tidigare så hade man inte direkt så många som var borta på landslag. Nu högst flux så är det ett gäng som är borta, med Joel, det är Nygga, Ryno och nu Alexander Johansson. Blir de förslitna som har varit så pass bra? Vi får se. Har såna stora roller. Men om vi går igenom laget bakifrån, målvakter, det är ju Haugen, Sten. De vinner matcher åt Färjestad. Skulle ändå satsa så på Haugen som etta, även om Sten vann en match. Sten har en lite annorlunda målvaktstil som inte gör mig riktigt, riktigt bekväm. Nej, Haugen etta fortfarande för mig då, vad säger ni? Ja, jag ser nog Haugen som etta, det gör jag. Sten förhoppningsvis kommer och blir mer och mer och kan komma upp i en högre lägsta nivå. Det är ju det jag tycker att han lider utav, att det är antingen svart eller vitt i stort sett. Antingen är du grymt bra eller också svackar du lite grann, och där måste han hitta en bättre nivå på. Backsidan, eller målvaktssidan för dig? Nej, men du låter som en gammal målvaktstränare heller, så jag lyssnar på dig i det här fallet. Okej. Vi går över på baksidan. Med hela spelet, när man ändrar spelfilosofi här, så bjöd man ju på oerhört mycket chanser, nästan från ingenting. Men tajtatera det lite grann. Det är nästan bra att en sån som Nygren inte syns lika mycket. De har sprittet bra nu och försvarsspelet ser lite bättre ut. Det gäller ju att man tar rollen, va? Och vissa dagar, ja, okej, Magnus kanske är en offensiv spelare, men de dagarna det inte funkar offensivt, ja, men då måste jag göra ett gediget jobb där bak, va? Och det är väl det jag tycker kanske Växjö har lyckats så bra med Martinsson och Kalle Rosén och de som kanske tidigare under karriären har antingen svart eller vitt där också, men man är så pass trygga och stabila kväll in och kväll ut, va? Och jag läste någonstans, Magnus känner väl likadant också, att han har tagit ett steg defensivt, va? Och
Ja, det är jätteviktigt och det är en stor del av att man vinner också fler bortamatcher. Att vissa kärnspelare har kanske tagit en annan roll på bortaplan där man inte var tillräckligt bra tidigare i höstas. Kanske de ledande spelarna var lite för dåliga på bortaplan men de var bra hemma. Nu har man nog hittat rätt lite mer överallt tycker jag, så att då blir man också mer stabila. Thomas backsidan. Ja, de har en stabil backsida i Färjestad, det har de. Nygren har blivit bättre nu. Ja, det tycker jag, men det beror på mycket målvaktssidan ser bättre ut och backsidan ser bättre ut om man pratar ihop sig. Går inte bort sig så mycket. Det kom en indianare igår, men det, då räddade vi Sten upp där och syns ju inte det riktigt så mycket tycker jag. Men Nygren är ändå vilken klubbikon tycker jag. Alltihop. Vi ser den i media, vi ser överallt, bra i kommentarer och är oerhört populär hockeyspelare i Värmland i alla fall tycker jag. Du känner att han har växt in i den rollen? Ja, det tycker jag. Jag tycker det är en sort en serien som liksom, tänker den på Färjestad. Jag håller med. Och han är ju en av dem jag kritiserar här för spelet i höstas. Där han pendlade för mycket upp och ner. Vissa dagar bäst på plan och sen på bortaplan framförallt. Då blev han lite liten, kände jag. Tagit ett oerhört kliv. Och sen det här med media, det har ju varit fantastiskt bra hela tiden. Alltså. Och klart en ung kille härifrån att det tar lite tid att kunna hantera på isen, utanför isen. Så att, nej, ser bra ut. Kommer ju inte från Kvarnberg då, men han kommer trots allt från Herrhagen. Det är stort tycker jag. Det är så riktigt ryggigt lokalt då. Forwardsidan då, där har vi ju sagt Ryn och det är 5+ för mig. Och Alexander Johansson, Nygård också kanske. Nygård kanske inte hänger med. Det är de andra två som är motorerna. Men han passar väldigt bra in med sin skridskoåkning. De tre har varit riktigt bra. Mm. Viktigaste formationen då naturligtvis. Ja, det är. Jag kan ju säga vad jag tycker. Säga att Joel går svackare ur emellanåt. Men han, ibland ska han inte bara se på vad som händer i produktion på han. Han behåller puck i anfallszon. Han fullför en tackling. Han gör så att laget kanske får, när det är lite tröttsamt ett lag, så lyckas han få fast pucken i anfallszon. Det är tung att möta ner i hörn. Så han betyder mycket fast nu kanske inte ser han på det sättet. Han är bra hela tiden, han är på isen, men det känns ju som att han har något mer. Ja, men det har han, säkerligen har han ju. Och det vill han ju gärna se innan han flyttar va? Men alla spelare är beroende av någon bredvid sig som också fungerar. Och det är klart att fungerar inte Gulas bredvid där så fullt ut så det är ju någon kemi där som inte riktigt connectar tycker jag. Gulas då, vad ska vi... Jag tycker arbetsinsatsen är ju bra men han täcker skott och han är med lite över, han hamnar i hörner och inte riktigt i där han ska vara tycker jag i lägena. Nej. Och sen så kanske han har fått lite ström i klubban också. Det är klart, han är ju normalt en vass målskylt då, och klart att han också börjar fundera lite då va. Men då måste det ändå vara ganska skönt att ändå laget vinner så att han behöver inte ha den pressen på sig utan slappna av lite mer kanske så kommer det att vända. För jag menar när arbetsinsatsen är mycket bättre än vad de varit tidigare så är det jäkligt positivt. Och en målskytt han försvinner inte bara utan gäller att ha tålamod och som Thomas säger man kanske får prova lite mer för att hitta det optimala just i den femman för då kanske vi plötsligt kan ha två femmer. Vi två spela tillsammans i alla fall Joel och men det är tredjelänken där då kanske ut med Åslund och in med Asplund eller någonting eller? Jag vet inte vem det ska vara som ska in där va men ja, man kanske får mixa lite mer för att hitta ytterligare rätt där så att du kan ha två ledande formationer som producerar framåt och sen får du ha två formationer som ja, ungefär spelar 0-0 då. Vi pratar tredje femman då känns det ju lite märkligt i en 0-0-5 av Marcus Nilsson med där då. Men jag tycker Torell när han kommer in han gör sitt jobb. Wow. Jo det gör han. Det är det jag säger. De sa att ja, men stort Torell kom in så höjdes Lillis. Men jag säger att den som höjde de två det var Asplund. Det Asplund var så bra. Men visst, han gör ju inte allting själv så ska jag inte ta udden av det. Men jag skulle faktiskt vilja upp spelminuterna mycket, mycket mer på både Lillis och på Torell om de ska se dem att de ska vara där uppe. Vi har Anton Gustafsson med i den diskussionen i trean också. Anton tycker jag personligen, han har inte SHL att göra. Han är rätt ut sagt, han vet inte riktigt hur de rekryterar men han har inte att göra i Färjestad BK, det tycker jag inte. Han har ju haft det jättesvårt och var väl inte i full form när han kom in. Sen blev han skadad, fick väl en lätt hjärnskakning när han var 17 var.
Och nu har han blivit magsjuk, missade matchen igår, va? Så att det har inte stöttat med honom precis. Och har haft mycket skador för produktet. Och han är ju skadebenägen. Hans rekord är ju väldigt tufft, va? Så att ja. Sen har vi de här som bär minuter i fjärde, men där vill ju ändå John Persson där. Han har inte något kontrakt ändå, men John Persson känner jag, han är en powerplay-kille med sin kraft och sin storlek och styrka. Oerhört nyttigt tycker jag. Du kan ha han i så många situationer och han kommer till jobbet varje dag. Okej, vissa dagar kanske inte det är den mest tekniska hockeyspelaren där ute, men jag tror ändå för gruppen så han kan döda utvisningen, han kan avgöra i ett PP och det här, va? Så att han är en nyttig spelare skulle jag vilja säga. Ja, han är tung. Det är ju kraft och det syns ju när matchen står och väger, så kan han ju vara den som petar in en puck där. Då händer det ju lite grejer här också för några veckor sedan här, och märkligt nog så har Färjestad börjat vunna efter det, men Håkan Loob försvinner. Det ska vara en ny sportchef och en ny general manager. Namn, grabbar, vad säger ni? Har ni någon namn? Ja, jag vet att du gillar Yngvesson i Karlskoga. Ja, det gör jag. Med så små medel år på år och hitta de här spelarna som jag har dömt ut innan liksom, och få dem att lyfta där inne, det tycker jag är stort. Vi måste alltid gå på så klara namn så fort det är någonting i Färjestad, så det behöver ni inte hitta heller, utan Yngvesson är ju, kan jag tycka, är värd den chansen. Bra koll på allsvenskan också. Ja, för det är många sådana spelare som lyssnar. Så är det ju. Känner jag inte många från allsvenskan ändå som givetvis går in och tar en tröja högt upp i SHL. Men jag tror på att Yngvesson kan göra ett bra jobb. Lagge, vad säger du? Jo, men det är två som ska in. Mm. GM och en sportchef. Jag tror det är viktigt att de två kan varandra och har lite samma syn på saker och ting. Så då får vi ha kontra med Bengtsén då. Bengtsén, ja, det, han har ju lyckats där han har varit, och då jag har ju Leif kontrakt nästa år, men jag frågar Perra om han har fått en fråga, han har inte fått samma lam, säger ni. Ja, det är mycket som kanske är avkallat med vem som blir sportchef, vem som blir GM, vad som händer i nästa steg. Vi har ju ingen aning, och det är så svårt just att spekulera hur diskussionerna går och tränare. Det är kul att spekulera lite också. Ja, men det är ju hur kul som helst. Jag menar, Pelle Holmberg, det dröjer väl inte för han har signat med AIK. Roger Melins namn nämns i Brynäs. För Melin har kvar huset i Gävle. Det är mycket sånt. Det är ju det här som är så roligt, va? Då är Jeremy Collington som ena dagen är klar för Leksand, nästa dag är han klar för Brynäs. Medan till mig så har han inte bestämt sig, så att det är ju roligt, det är ju skitkul. Vi får följa detta på sidan. Vi tittar ner allsvenskan. Jag tror på Roger Johansson. Ja, Roger Johansson, det tar vi som ett starkt namn. Glimts hockeyexperter kommer med där. Allsvenskan, BIK Karlskoga, fortfarande med i racet. Ja, det är det jag säger. Han hittar killar från Karlskronas J20, två stycken. Som går in och gör ett grymt bra jobb. Han hittar ju spelare överallt. Ejsel tuggar på. Ja, Ejdsell i storleken, alltså kraften han har när han kom. Jag tyckte han redan hade faktiskt en tröja när han var i Färjestad förra året, när han väl var med och spelade. Han fick inte den möjligheten riktigt. Men det behöver ju då minuterna också få spela mycket, inte bara 5, 6, 7 och sådär. Det är väl det mycket också som har gjort detta då? Ja, men det är klart det, va? Och han får ett ansvar kväll in och kväll ut. Och bara på det så lär du dig oerhört mycket. Och kanske där är det kanske några spelare i nästan varje lag som skulle må lite bättre av att gå ner ett steg en säsong eller två för att börja om på nytt, än att ligga och harva som 12:e, 13:e, 14:e forward år in och år ut. Du blir ingen bättre hockeyspelare, men går du ner för att ta ansvar, spela de här minuterna, boxplay, powerplay, 17 att du kommer bli en bra hockeyspelare. Så att många klubbar kommer vara på Ejdsell, tror jag. Ja, det är jag helt... I stort sett allihop, kan jag tänka mig. Du har många spelare, ja, du har fler spelare i BIK som säkert är jagare, och det är ju likadant i Mora, va? Så att ja, det blir tufft. Det blir snälla svenska finaler, det var ju på gång ett tag när det började spekuleras. Åh, Örebro mot Karlskoga, Leksand mot Mora, det är klart att det är wow, det skulle hamna det, men det gör det ju inte som det verkar nu då, men det såg ut så ett tag. Ja, det vore ju drömmen att få så, men... Det ska bli intressant att följa. Det skulle unikt om Karlskoga går upp i SHL. Det är ju
Jag vet inte hur vi skulle tackla det i värmländsk hockey, men... Nej, det är fortfarande en bra bit kvar, det tror jag, va? Och, men det blir ändå intressant när de ska möta samma lag varannan dag. Jag avslutar lite grann med hockey Värmland här då. Med de lite mindre lagen av Division 1 har vi ju Forshaga, och Division 2 har vi ju Filipstad, Grums. Berätta lite, Thomas, du, som vad tänker du på där? Ja, Forshaga tycker jag har haft materialet, tycker jag, när jag har varit där och kollat. Och nu ligger de på riktigt på lite... De har tre poäng så är de klara för att klara sig till nästa säsong, och det är bara att hoppas på det. Sen tittar jag på, följer ju Grums lite grann och Kil, och jag har även sett Filipstad, så det vore trevligt om det kunde vara ett värmlandslag till som kliver, tar klivet. Nu tyvärr har Grums drabbats av väldigt, väldigt mycket skador, men förhoppningsvis så skulle jag vilja se både Grums och Forshaga i Division 1, så jag blir lite högre lag i Värmland som spelar högre. Ja, jag har ju följt Forshaga, och egentligen tragiskt, som Thomas säger, i sina bästa stunder så är de inte ett dugg sämre nästan än Mariestad och Borlänge och de här, va? Men de har hittat ett sätt att förlora hockeymatcher på senaste tiden, och det krävs ett oerhört jäkla jobb för att vända på den här skutan, och de har några tuffa matcher kvar här, och de tävlar emot Åker, Strängnäs, Surahammar, va? Och några till. Och det de har gjort på slutet, att de har lånat in spelare. Och tagit in spelare som inte Forshaga har gjort. Va? Och, nu är Värmland inget större distrikt så i hockeyn, och det är inte lika lätt för dem att fylla på med spelare. Jag vet Åker som har plockat in spelare ifrån Södertälje till exempel, som ligger nära. Va? Och klart att de lyfter det laget. Va? Så att... Nej, det ska mycket till för att de inte ska hamna i kval, men jag hoppas och tror för Värmlands hockey att de är kvar, och att Grums får kvala igen för att försöka också komma upp i Division 1. Värmlands hockey, där lever ju Filipstad också, och är det kul. Sista Sweden Hockey Games är Göteborg, vad känner ni? Ja, ska jag säga rakt ut där, så har jag inget större intresse av Sweden Hockey Games. Det är nog ingenting jag kommer att kolla på om det är så att jag sett på TV, men det är... Än så länge känner jag inget sug eller drag efter det, gör jag inte. Den turneringen var bättre förr. På den tiden när du var med? Typ. Då var det 13 850 på matcherna. Nu vet jag inte hur mycket folk det kommer bli. Det har blivit lite... Hockeyn var ju främst i Stockholm. Förut hade de World Cup-lägret. De hade World Cup-landskamp inför Göteborg när Sweden Hockey Games. Jag kantar över till västkusten, hockeyn. Ja, varför har du gjort det? Det vet inte jag, man. Men, Frölunda, naturligtvis. Och Erik Karlsson och Henke Lundqvist. Och... Det känns som att de är med i förarsätare. Du menar att de är mer aktiva? Mm. Ja, så kan det vara, men... man kanske mixar lite för mycket med landslaget. Det är för mycket olika spelare hela tiden och det ena och det andra. Så att... Sen kanske det blir en mättnad ifrån oss som ser så pass mycket hockey att... Ja, det kanske inte är den heta turneringen, och vi vet inte ens vad de andra lagen kommer med för spelare, så att ja, det är lite som du säger, ljummen mjölk. Mm. Om vi tar en bredare fråga som sin slutfråga här då. Hur många kommer det att komma in spelare här nu innan 15 februari som kommer göra att det kommer att hända mycket i placering mellan lagarna, tror du? Ja, jag tycker det har varit sekt med att det är redan 6 februari. Men jag tror ju att de flesta lagarna som riktigt har tänkt sig, och nu tänker vi många lag att gå till en final. Så jag tror att de flesta, inte, ja, men i alla fall det kanske är 7-8 lag som kommer plocka in en spelare, tror jag. Vad tror du, Lager? Jag håller med, det är ju... Man kommer plocka in. Sen är det inte så lätt att plocka in då, för det blir hierarkin i både powerplay och boxplay. Den killen som kommer in, han ska spela powerplay, och där har de kanske varit lyckosamma. På sidan. Den kanske är en jättelojal kille. Så är det. Men det är ju det här, det gäller att hitta den rätta spelaren i detta läget. Ungefär som nu kommer återigen in på Växjö. Som skickar sin bästa spelare i poängmässigt, Jeff Blatt. Plockar in 22-åring. Ja, istället. Ja. Där har ju de en fördel nu i Växjö, att de behöver kanske inte plocka in spetsen som gör mål. För de har gjort så mycket mål.
utan du kan gå in och bredda där istället. Skulle Färjestad kanske plocka in en, så känner de att de måste kanske plocka in en som tillhör andra femman, och då ska den in och spela powerplay. Så det är inte så lätt att plocka in en spelare heller och förstör i hierarkin när sista du gör inför slutspel. Kan man då följa här ända in i slutet det här, Thomas Fröberg, Ragge Johansson, tack för att du tog er tid som vanligt. Tackar. Och till er andra, ni fortsätter väl och följer Glimt och Glimt Sport på webben, glimt.tv. Finns mycket att följa där. Facebook, Instagram. Ni kan gilla oss på Facebook. Sitt kvar. Glimt Sports hockeyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Byggakustik, Jetpack och Tingvalla Trafikskola.